Hej och välkommen till Folkbildningsscenen som är ABFs scen på bokmässan. Vi är Sveriges ledande studieförbund. Vi erbjuder studiecirklar, föreläsningar och kulturarrangemang i alla kommuner i landet. ABF är på plats under den digitala bokmässan för att påminna om folkbildningens kraft och lyfta vikten av allas rätt till kultur, bredda röster i det offentliga samtalet och påminna om folkbildningens kraft. Alla samtal kommer att spelas in och gå att se efterhand på ABFs YouTube-kanal och på bokmässan.se. Om ni vill ställa frågor under samtalet gång så går det bra att göra live-chatten, så tar vi upp dem här. Jag heter Charlotta Nordblom Nellgård och jobbar på ABFs förbundsexpedition som nationell samordnare och ska leda detta samtal som vi kallar klass, kropp och kultur. Med mig i samtalet har jag Annika Karlsson Bergdahl. Hon är initiativtagare och producent till projektet Vi som arbetar med våra kroppar. Du kan säga hej, Annika. Hej. Carola Löfstrand, utredare för arbetsmiljöfrågor och projektledare för det goda arbetslivet och jobbar på LO. Hej, Carola. Hej. Och Henrik Johansson, författare, redaktör och skrivpedagog. Och även medlem i föreningen Arbetarskrivarna. Hej, Henrik. Hej Charlotta och publiken och Annika och Carola. I kroppen bor våra berättelser, minnen, känslor, identiteter, tankar och kunskaper. Hur påverkas våra kroppar av arbete och vår klasstillhörighet? Hur tänker konstnärer och författare när de skildrar klass och kropp och arbete? Hur skildras kropp och klass i dagens samtid? Och vem är det som skildrar arbetarklassen idag? Det är några av de frågor som vi kommer borra i under dagens samtal. Och det är ett samtal med utgångspunkt i projektet Vi som arbetar med våra kroppar som är under produktion. Och det är fotografen Elisabeth Olsson Wallin som fotograferar och Annika Karlsson Bergdahl i samarbete med ROT Produktion, ABF och LO. Och för att få en känsla för att kunna komma in i det här samtalet så ska vi få se en trailer för just detta projekt. Ja, Annika, skulle du kunna berätta lite om ditt arbete med själva projektet och utställningen och bakgrunden? För att jag vet ju att det är flera olika ben i själva projektet. Skulle du kunna prata lite om runt omkring det och hur ni har jobbat? Ja, gärna. Det är så att det här började faktiskt med att jag såg en fantastiskt fin film som heter Himlens mörkrum om fotografen Jean Hermansson som fotograferade arbetare på 60-70-80-talet. Och då slog det mig att de här bilderna ser inte vi. Var är arbetarklassen i medierna idag någonstans? Möjligtvis så är det så att det skojas om och i några typer av serier, men det är väldigt sällan. Och mycket riktigt, när jag tog reda på saken så utgör arbetarklassen typ 5%. Så jag kände att det här måste vi göra någonting åt. Vi måste sätta fokus på kroppsarbete och vad det innebär, vad det gör med människor. Men också om liksom stoltheten och om varför man har valt att jobba med det man gör. Och det, för mig då, så är det enda sättet att göra det på är att intervjua och låta människor berätta. Så att det är det vi har gjort, och att fotografera så att vi får se arbete. 34 människor från Kiruna i norr till Malmö och Kristianstad i Skåne har berättat och fotograferats och filmats och pratar alla om arbete. Och detta ska bli en stor utställning som tar plats i offentliga rum
på museer, kulturhus och så vidare. Och två mindre utställningar som kommer att turnera runt på arbetsplatser, föreningslokaler och så vidare. För att börja diskutera och titta på vad arbete är. Och till det gör vi också ett studiematerial, ett pedagogiskt material som vänder sig till gymnasieskolor och en bok. Precis, och studiematerialet är ju också studiecirkelmaterial, så det vänder sig också till studieförbund så att säga också, så man kan göra studiecirklar runt omkring. Carola, jag tänkte, kan inte du berätta lite kort om ditt arbete och berätta lite kort om projektet Det goda arbetet? Ja, Det goda arbetet i en ny tid, som det program heter, som LO arbetar med, som grundar sig på ett kongressbeslut från 2016. Det här är liksom att hålla i och hålla ut, som vi nu hör dagarna ända kopplat till corona, men det gäller ju också de här frågorna. Att vi behöver få upp frågor som handlar om maktbalansen, klass och kön, och också liksom hur har vi det på jobbet, och synliggöra de delarna. Jag tänker liksom, just nu i dessa dagar så pratas det ju mycket om distansarbete i coronatider, men vi har ju faktiskt drygt 2 miljoner inom arbetarkollektivet som inte kan jobba hemifrån, som går till jobbet varje dag och jobbar med sina kroppar, som det här konstprojektet också då handlar om. Och i det här programmet, Det goda arbetet i en ny tid, så vill ju vi lyfta fram och synliggöra arbetarklassens villkor och också folkbilda runt arbetslivets förutsättningar, villkor, men också vad man faktiskt kan ställa för krav för att kunna få en bättre arbetsmiljö och ett bättre arbetsliv där man orkar och kan och vill också ha kvar motivationen och arbetsglädjen ända fram till pension. Och som det ser ut idag är det faktiskt väldigt många som inte kommer fram till den pensionsålder vi har idag ens, samtidigt som man pratar om en förlängd försenare lagd pensionsålder. Så vi har, det här är jätteviktiga frågor att synliggöra, och som Annika säger där, så synliggörs det inte så mycket i media idag hur arbetarklassen har det, utan man utgår ifrån en annan klass, tjänstemannaklassen, medelklassen, mycket i den norm som förmedlas i samhället om hur det är. Normen att medelåldern ökar för alla, ja, fast den stämmer inte för arbetarklassen. Arbetarklassens kvinnor sjunker den faktiskt för. Därför att arbetsmiljöns förutsättningar har försämrats i många av de yrken och branscher under det senaste kvartsseklet. Vilket vi också sett i rapporter. Om det här handlar då det här programmet som jag är projektledare för, och där vi också vill synliggöra och folkbilda i de här frågorna, för att man också ska få ett ökad mobiliseringstryck i frågorna. För det är då vi kan också påverka bättre till förändring och förbättring. Och få en bättre maktbalans. Men då måste fler vara medveten om de här frågorna. Och fler måste prata om det, skapa ett tryck än vad det är idag. Och det måste ta plats i media på ett annat sätt. Ja, tack. Vi kommer att återkomma lite också till hur LO och hur ni är liksom involverade i själva projektet. Vi som arbetar med våra kroppar. Men jag tänkte, Henrik, skulle inte du kunna berätta lite om hur du tänker när du skriver om kropp och klass? Du har ju till exempel skrivit du har skrivit flera böcker, men en om Raya som handlar om ett bageri, och en bok som heter Av kött och blod. Skulle du kunna berätta lite hur du tänker runt omkring din skrivprocess och så? När det handlar om kropp och klass, så blir det ofta att jag skriver i relation till varandra, så att säga. För att ta ett väldigt fysiskt exempel, så styrketränade jag mig till ryggskott precis. Då hade jag fortfarande jobbat kvar på restaurang eller bageri, så hade det inneburit något helt annat. Nu står jag upp här och pratar liksom, och det är en del av mitt jobb. Men jag hade kanske en sjukskrivning då hade varit något helt annat än det är idag. Liksom. Idag kan jag fortsätta jobba trots skadan. Medan jag då hade varit tvungen att väga så här. Kan jag sjukskriva mig? Kan jag inte sjukskriva mig? Och
framförallt kanske då, har jag fast jobb eller inte fast jobb där på de här arbetsplatserna? Med andra ord, har jag tillsvidareanställning? Ja, men då kanske det är helt okej att ta den här sjukskrivningen på 2 veckor för ryggskott. Har jag en timanställning så måste jag så här, våga sjukskriva mig. Kommer jag bli inringd igen om jag gör det? Och de avvägningarna, ibland så behöver man, så kan det räcka med att skriva fram arbetarklasserfarenheten för att folk ska förstå. I andra fall så kanske man måste lägga in hur en chef har det till exempel, som kontrast och sånt. Och jag tänker att kroppen som bärare av minnen är också väldigt intressant. För jag tror nästan att kroppen är mer minnesbärande än huvudet, om vi ska skilja på det så att säga. Min farmor blev 99 och senildement de sista åren. En av hennes sista födelsedagar så satt hon inte själv ner någonting nästan, utan hon försökte resa sig upp och sa: personalen måste gå hem nu, personalen måste gå hem nu. Och skulle duka undan och plocka undan. Hon är liksom formad av sitt liv delvis som kvinna, mamma, maka. Men kanske framförallt av att ha varit hembiträde och sånt. Liksom. Och där är det som att muskelminnet, kroppsminnet finns kvar, fast hennes minnet har försvunnit som dement. Liksom. Mm. Men om man tänker lite, du har varit lite inne på det, men liksom, hur tycker ni att kropp, klass och kultur hör ihop? Kan börja med Annika. Hur tänker du där? Ja, men på något sätt är det självklart att där vi befinner oss, där vi kommer ifrån, de erfarenheter vi har, det är min verklighet. Så att, vi är ju alla där på något sätt. Så att det är såklart att det som är så hemskt då är ju att erfarenheter från arbetarklassen är så osynliga idag. Men jag menar, den verkligheten måste ju skildras. Jag kom att tänka på Gabriella Pilchers film Äta, sova, dö, som ni kanske har sett. Som helt plötsligt när den kom så sa man: åh, det här är en film om klass. Alla filmer är ju en film om klass, eller alla berättelser är ju en film om klass i liksom kulturen. Men det som du sa förut, Karol, att det är ju, normen är medelklassen. Så därför så blir det så helt plötsligt så liksom, synligt när vi får se någonting som vi inte annars fått se. Men det är såklart att det hänger samman. Men vi har alldeles för lite av en väldigt stor andel av den liksom, befolkningen som då kommer från arbetarklass. Och den är alldeles för lite skildrad i kulturen, i liksom, det vanliga flödet. Mm. Carola, hur tänker du? Jag tänker det att vi är ju alla produkter av vår bakgrund så att säga. Och de berättelser man har hört både från sina föräldrar och ifrån den uppväxtmiljö man har befunnit sig i skolan och i det samhället man har vuxit upp i och så vidare. Och vi har ju också, när vi nu är inne liksom på medelklassen och så också, så är det ju många i dagens medelklass som är gårdagens arbetarklassbarn som har gjort en klassresa själv också. Och min upplevelse, och den är ju min personliga upplevelse, är ju att många av dem kanske inte, man har inte överfört historierna i den grad som man gjorde förr. Och det tycker jag är lite intressant. För det skapar också en historielöshet någonstans när det gäller vad är det vi bottnar i och vad är det vi kommer ifrån och vad är det som, vilka normer och värderingar är det som har byggt det samhälle vi befinner oss i idag. Och där tycker jag det väldigt ofta blir en historiebeskrivning som utgår någonstans ifrån 80-90-talet, som att det inte var någonting dessförinnan, om man säger så. En sån här personlig reflektion som jag har på det. Mm. Annika, du ville sticka. Nej, men jag bara kommer att tänka på att det är, när vi pratar om att
Och jag tänker på det när du sa det, Henrik, med din farmor. Var det farmor som blev gammal och det satt i kroppen? För att vi har ju mätt så mycket av det som sitter i huvudet. Det är ju det också som är norm. Men det har verkligen slagit mig nu när alla har berättat att så mycket av kunskapen som sitter i kroppen. Mm. Alltså en erfarenhet som man också... Man kan inte göra... Alltså efter ett yrkesliv så sitter det så mycket erfarenhet och kunskap som är värd så mycket. Och den kunskapen har vi överhuvudtaget inte pratat om. Och då som du Karla säger, inte heller överfört. Mm. Jag vill bara liksom, för det är också synen på kunskap tycker jag som brister i det här samhället. Mm. Carola, vill du fortsätta där? Jag ville bara lägga till det här också med stoltheten. Att frågan om stoltheten över faktiskt den förmåga som man har att utföra också ett arbete med sin kropp, yrkesskickligheten liksom också, och styrkan och hantverket så att säga, hantverksskickligheten och den stolthet det innebär, är ju också någonting som jag tycker stundtals förringas lite för mycket. Istället för att lyftas fram också, att visa på den yrkesutveckling och den yrkesskicklighet som krävs för att vara bra i sitt jobb. Det är ingenting som man bara är från dag ett, utan det är också en kompetens och en kunskap som växer genom ett helt yrkesliv. Och där man också ser att när kroppen börjar bli sliten och få förslitningar, liksom, att vikten av att ändå omhänderta den här kunskapen och kompetensen som finns i arbetslivet och hos människorna, istället för att man tar tillvara på den i arbetslivet och tar tillvara på den i samhället, istället för att de människorna ska vara förbrukade. Och det tycker jag är också en sån stark värdediskrimineringsmarkör någonstans som vi behöver vara uppmärksam på samma sätt som stoltheten i ett arbete där man utför tjänster och de klienter, kunder, passagerare som åker knappt möter blicken på en, utan man ses mer som en maskin än som en människa. Det är också sådana frågor som jag tänker är väldigt viktiga att man också lyfta utifrån vad finns det för det värde som det gör och normen i ett samhälle och vad vi har för samhällskultur mellan varandra är också en viktig ingrediens i de här frågorna. Mm. Hur möter vi varandra över klasserna? Ja, Henrik, hur tänker du där? Hur kropp, klass och kultur hör ihop? Jag tänkte först bara säga någonting om stolthet, och där tror jag att vi måste liksom vara på vår vakt också, för att jag har jobbat på arbetsplatser där yrkesstoltheten så att säga har använts emot oss, där man har sagt så här: ni är så himla duktiga och bra i det här köket, så vi kan nog ta bort den här halvtidstjänsten, för ni fixar nog det här själva ändå. Och så blir man lite glad över det här berömmet, fast man samtidigt känner att det är fel någonstans det här, eller hur? Och då ska man också tro att vi får lägga till liksom stoltheten i en yrkesstolthet, en solidarisk stolthet där man så här säger nej också och värnar om varandra och sådana saker. Mm. Men när det gäller det här projektet så tycker jag att det är en suverän grej att det är så fokuserat också på arbetsplatsen. Mm. För att i den mån arbetarklassens yrken är så, de är så pass försvunna liksom i medieskildringarna, så att man säger när arbetarklassen väl finns med i massmedia så är det i form av konsumenter snarare. Mm. Och då är man för det mesta fet, ful och dum i huvudet liksom, och en slags kombination av farlig eller dum eller plantvis, det är lyxfällan, det är också en väldigt tydlig klassskildring liksom. Mm. Och jag tänker att mycket av den äldre arbetarlitteraturen fokuserar snarare kanske på att fattigdomen liksom, den biten av klass, och inte så mycket, och det kan vara så att många av de äldre, Ivar Lo liksom, de jobbar aldrig speciellt mycket som något annat än författare till exempel. Och jag tycker det är bra att man också pratar om det skapandet liksom, makten i att arbeta, makten i att säga nej till att arbeta, att
gå ut i strejk till exempel, i den skapandets kraft som vi har byggt upp, liksom, att man tar med sig de sakerna. Men jag känner också att även på ett personligt plan att släkta, att man pratar inte så mycket om arbete. Det är som att äldre släktingar har knappt berättat någonting om vad de har gjort på arbetsplatserna. Liksom. Och det finns såklart ett behov av att när man kommer hem från jobbet så vill man lägga av sig det, liksom, och prata om annat istället. Mm. Hur tänker ni, om man ska definiera arbetarkultur, vad tänker ni, liksom, vad är det? Jag tänker hur man tänker, liksom, förr och hur det ser ut nu, och har det blivit en ny arbetarkultur eller hur ser den, liksom, ut? Jag tänker, Henrik, ska du kan få fortsätta lite där om du har en. Okej. Som författare så brukar jag kunna tillåta mig att låta andra definiera om det jag skriver i arbetarlitteratur eller inte. Men som redaktör för Arbetarskrivares antologi till exempel, så var man ju tvungen någonstans att säga det här är en klassskildring, det här är arbetarlitteratur eller det här är inte arbetarlitteratur. Och det är en himla svår fråga ibland, tycker jag. Mm. Jag tror att viktigare än att spika fast vad det är att ha en levande diskussion kring det. Mm. För det finns mycket som är parallella saker här till exempel, som gäller till exempel om det är någon till exempel som inte blir befordrad på jobbet för att de har en annan hudfärg, kommer från en annan kultur, har en annan religion, då är det ju också en klassfråga. Och till exempel hur ens kropp klarar av att jobba natt, det är också en åldersfråga, liksom. Så att jag jobbade på bageri som var de tyngsta arbetstiderna, då var jag bara 25, liksom. Nu när jag haft, liksom, småbarn och sådana grejer så kan jag tänka så här, herregud, hur orkar en del av mina äldre arbetskamrater med detta, liksom? Mm. Ja, hur tänker du, Annika, runt just arbetarkultur och arbetarlitteratur, men också arbetarkultur? Hur tänker man, liksom, hur definierar du det, eller hur tänker du? Jag tänker återigen att erfarenheten av liv som har med ens bakgrund eller ens verklighet och bakgrund att göra, det blir ju den kultur vi ser, eller man ska säga. Och har man då erfarenheter eller vill. Jag kommer inte själv från arbetarklass, men jag vill ju lyfta fram de här människornas berättelser. Och av det, och Elisabeth med sin otroliga blick gestaltar de här människorna på ett värdigt sätt. Ja, då blir ju det någon form av arbetarkultur, för att det är de människorna som skildras. Och jag sitter och tänker på, så jag försöker, nu är jag inte så konstbevandrad, men jag tycker man på den scenen, hur ser den egentligen ut idag? Var har vi arbetarkonstnärerna? Eller, jag menar, när vi tänker det så är det väldigt lätt att tänka på, liksom, Amelin och de här, liksom, äldre. Så. Men jag tänker ju att arbetarkultur måste vara att det är erfarenheter som gestaltas på olika sätt utifrån arbetarklassen. Alltså, svårare än så är det inte. Men där tänker jag. Och det som vi ser idag, liksom, till då 95% i princip, det är ju medelklassen. Det är medelklasskultur. Eller, och ja, överklassen är ju också ganska lite skildrad. Så vi ser inte heller så mycket överklasskultur. Men ja, det är min definition. Men jag säger, fyll gärna ut och mer och så. Carola, har du något som du funderar på just där? Det? Jag sitter här och tänker att det hade varit intressant att ha haft någon med oss som var 20 år yngre än en själv och svara på den frågan. För jag sitter här och tänker på proggen och jag tänker på de gamla arbetarkonstnärerna och sådär som var en del av en populärkultur när de var unga. Och då sitter jag här och tänker att och svaret på din fråga kanske finns att hitta på hiphop-scenen eller på andra delar av samhället än på etablerade LO-borgen till exempel. Utan jag tror att den frågan är, liksom, någonting som är lite organiskt mellan generationerna också. Vad är arbetarkultur?
Och när man både utifrån musiken, utifrån konsten och utifrån litteraturen. Liksom. Det är ju olika spår. För sen, det är såklart så att jag är ju bias när det gäller den litteratur som har skrivits tidigare från arbetarklassen. Men också det som skrivs idag när det gäller inte minst facktidningarna som vi har liksom, och de skildringar som man lyfter fram där. Men det är ju inte alla som ser dem, utan det är ju liksom att kunna lyfta det här till det allmänna som jag liksom tänker, vad är definitionen hos dem? Ja. Som inte är en del av den gruppering man själv tillhör. När jag tänker på de yngre som har varit med i antologierna till exempel, så tycker jag att det blir på något vis en helare bild av hela livet, för att det tar mycket längre tid innan man får en tillsvidareanställning, om man ens har fått det någonsin. Och man saknar så att säga inte den tiden mer än teoretiskt som fanns när alla hade tillsvidareanställningar. Man fick de jobben väldigt lätt. Men det var 2% arbetslöshet liksom, på 80-talet. För det har man aldrig upplevt. Också det här med att, så att det blir en slags helhet i att jaga jobb, jaga bostad och jaga ny partner. Och det, liksom, det är en osäkerhet kring kanske hela livssituationen som är starkare idag, skulle jag vilja hävda, än det var tidigare. Jag tänkte vi skulle hoppa lite, Carola, jag tänker just på hur påverkas våra kroppar och arbete av arbete och vår klasstillhörighet. Och jag vet ju att hur det ser ut lite idag, men också hur har det förändrats? Det kom en rapport 2018 var det, va, som heter Bättre, det blir bättre och bättre dag för dag. Svar nej. Men skulle du kunna berätta lite om just den rapporten? Och, för det var siffror från 2015, eller hur? Lite hur det såg ut då och hur har det förändrats och lite så. Ja, vi släppte ju en rapport på LO som utifrån klass och kön. Vi brukar ju göra det vi jämnar mellan dem. Och den heter Bättre och bättre idag för dag? Frågetecken. Nej. Och handlar liksom om det, vi har brytit ut statistiken från Arbetsmiljöverket och SCB-statistik under ett kvarts sekel. Och där har vi jämfört tjänstemannagrupper och arbetargrupper. Och vad man kan se generellt, det är ju att stressen ökar i hela arbetslivet. Men vad vi också kunde se, det var ju det att det ökade ännu mer i arbetarkollektivet. Man har liksom skruvat upp arbetstempot ytterligare. Och vi ser också att mycket hände efter 2009-10. Och vi vet ju också då att det skedde stora förändringar på arbetsmarknaden vid den tiden. Och bland annat så la man ju ner Arbetslivsinstitutet och drog ner en hel del på Arbetsmiljöverket också. Det är ju ett signalvärde i sig också ut till arbetsplatserna över hur viktigt det är att prioritera arbetsmiljöfrågorna. Och då kan vi också se samtidigt då, så hade vi en finanskris och det var också det att digitaliseringen började ju faktiskt göra sitt insteg ännu mer då. Man började automatisera mer. Vi ser inom industrin till exempel, och framförallt inom industrin där arbetarkvinnor befinner sig, att man får mindre inflytande över sin arbetstid, att kunna ta mindre möjligheter att kunna ta pauser och att kunna liksom styra sitt arbete på ett annat sätt. Och så har man varit mer låst, också låst i ett tempo av repetitiva återupprepande moment, vilket också sliter ju på kroppen rent ergonomiskt, sliter ut den, men man blir ju också vansinnigt trött när man inte får någon återhämtning. Det är ju tämligen självklart. Och sen så kunde man också se där faktiskt att bullret har ökat i arbetslivet. Man kan också generellt sett så är det svårt att ta pauser för folk, och det vet vi utav forskningen att det finns ju en anledning till att arbetstidslagstiftningen ser ut som den gör, och det grundar sig utifrån hälsoperspektivet att vi ska kunna hålla. Och när man inte får möjligheten att återhämtning under arbetsdagen, och dessutom att 100% är 150% egentligen, men man är så sjukt effektiv hela tiden. Så man jobbar
med en anspänning som att man har en konstant arbetstopp hela tiden. Och det håller ju inte kroppen för. Det är en omöjlighet. Så där kan vi ju se liksom att det har ökat, arbetsmiljöproblemen har ökat helt enkelt under ett kvarts sekel. Och framförallt för arbetarkvinnorna, men även för arbetarmännen. Så ja, jag tror, det här kan jag prata med. Ja. Med dem, så jag tror jag stannar där, och har ni ytterligare följdfrågor så tar vi. Ja, precis. Jag tänkte, för jag skulle gå vidare till dig Annika där med vad ni liksom, för ni har ju varit ute på arbetsplatsen och ni har gjort de här intervjuerna. Så långt som ni har kommit i ert arbete nu, hur vad har du sett och liksom, vad säger de här personerna i de här intervjuerna? Lite kort bara, liksom, liten teaser om vad vi skulle kunna få uppleva i själva utställningen och i projektet om vi går dit, så att säga. Oj, nu försvinner jag, men det var bara för att jag har... Försvann du, Annika? Ja, alltså det bekräftar ju... Nu försvann Annika. Vi går över lite till Henrik så länge. Så gör vi så att... jag tänkte bara... lite ute... Nu är du med? Mm. Okej. Okay. Jag tror det. Ja, nu hörs du i alla fall. Vad har ni för erfarenhet? Är jag med? Nu är du med. Nu är du med. Nu ser vi dig. Vad har ni för erfarenheter? Och nej, men jag skulle säga det. Gå till Henrik först. Så att... Okej, okay. Om jag tar hakar i Carola där. Ser du mig? Alltså allt det som Carola säger. Annika, vi väntar lite med dig. Vi tar Henrik först. Arbetet skriver jag senaste antologi, som jag är redaktör för, heter Jag har tänkt mycket på oss och våra utmattade kroppar. Och i tankevärlden så kanske vi då tänker att de här utmattade kropparna tillhör människor som är 55 plus. Men just den här texten var skriven av två tjejer som är 25-årsåldern. Och att jag tror att vi måste liksom tänka bort hur vi upplever vad vi tror där och se att de här bort med paus, alla mikropauser försvinner, tempot höjs, återhämtningstiden försvinner. Det gör att folk blir arbetsskadade oerhört snabbt, till exempel inom vården, inom lagerarbete. Det är Amazon, jag bara ser det framför mig, liksom, kvaddade leder där. Jag kan fylla i då. Ni hör mig. Nej, för det är ju verkligen, alltså, allt det här som står i den där rapporten, det är ju bara, jag tycker det är liksom, det är erfarenheterna som de jag har, väldigt många av dem jag har intervjuat. Det ligger ju också ett bildspel på 10 minuter på hemsidan där den här trailern finns på Rotproduktion. Och där citerar jag bland annat en slaktare, alltså det är väl ett av de allra, allra tyngsta jobben som finns, som just välkomnar de som vill höja pensionsåldern. Och det är ju nästan alla säger ju detta. Alltså det är helt galet sinnessjukt att höja pensionsåldern för människor som arbetar med sina kroppar. Och att det bara blir värre och värre, att effektiviteten ökar. Och det, även om man då har liksom infört massa hjälpmedel, så är det så mycket repetitioner och liksom enformiga rörelser som sliter något fruktansvärt. Och jag gjorde en intervju med en 36-årig kassörska. Hon var ju söndervärkt i armar och i fötterna. Hon går 25 000 steg på stengolv när hon är ute i butiken. När hon har semester så är det liksom... är hon bra efter 3 veckor och sen kommer hon tillbaka efter en 4:e vecka semester och så går det ett par dagar och så har hon ont igen. Alltså det är villkor som man blir helt tokig hur vi kan göra så med våra medmänniskor. Det är helt galet faktiskt. Och jag tycker det är alldeles för lite prat om detta. Carola, ville du komma in där? Eller? Ja, jag tänkte på någonting som Henrik sa förut också, som jag gärna vill lyfta med en fas. Det är ju också de unga
med de otrygga anställningsformerna. Otrygga anställningsformer finns ju i hela arbetslivet på lite olika ställen, men framförallt är det ju de unga som möts av den nya tidens loopholes i lagstiftningen, så att säga, där man använder sig av sms-anställningar och allt möjligt. Det är ju gamla daglöner i arbetet helt enkelt. Och om man varken har kunskapen att kunna veta när man får och kan säga nej och säga ifrån, och dessutom går från en arbetsplats till en annan med ganska korta ledtider, liksom, man får ju ingen introduktion. Och arbetsgivaren ska ju introducera en till vilka risker det också finns i arbetet. Och det här leder ju till det olyckliga i att många unga utför ju ett arbete på ett sätt som inte är bra för deras kroppar, som gör att de får skador väldigt tidigt, men också att de kan ådra sig arbetsmiljörisker som leder till sjukdomar senare i livet i form av luftföroreningar och kemikalier och sådana saker, på grund av att man får ju ingen introduktion. För det är klart att de här arbetsgivarna som vill göra snabba cash på dåliga arbetsanställningsformer och ha några folk på några timmar här och där, de ger ju ingen introduktion till dem. Så man får ju inte veta hur man ska jobba för att undvika att utsätta sin kropp och sitt liv för de här riskerna som finns. Och där kan vi se också i den här undersökningen när det gäller just luftföroreningar. Och det tycker jag är lite intressant. För när man då har uppgett vad man upplever för arbetsmiljörisker och arbetsmiljöproblem, så har luftföroreningar minskat. Och när vi då frågar förbunden om vad det här beror på, så kommer det ju fram att många kemikalier har man tagit bort doftämnet på, som gör att man med reptilhjärnan reagerar, det här är farligt. Så istället har man manipulerat kemikalierna så att de ändrar doftar lite bra, eller att man har fått bort det här varnande doftämnet. Och då sätter du ju inte på dig munskydd och sådana saker som andningsskydd som du skulle behöva ha för att inte dra ner det här i lungorna. Så bara som en... Ja. Lite intressant tycker jag. Ja. Mm. Jag tänker, vi har några minuter kvar, så att jag tänkte att vi lever ju ändå en tid nu när corona och pandemin är... vi lever i det. Och jag tänker lite så här, hur kan fortsätta lite grann, hur ser ni, liksom, kommer det här, tror ni att arbetarklassen och de till exempel inom kommunal och så där, kommer vi höja dem, kommer vi höja lönerna, kommer det bli någon förändring liksom efter corona, på grund av att de är ju våra hjältar just nu, men hur kommer det se ut efter corona, vad tror ni? Jag kan börja med Henrik, vad tror du? Jag hoppas att man liksom blir mer, liksom att man står på sig mer liksom. Nu att man har så här, att man kanske, att man så att säga tar folk på orden liksom. Att man säger, ja men ni sa att vi var så himla mycket värda, visa det nu då liksom. Lite på det viset. Jag tror att jag läste en bra krönika av Jona Elings Knutsson som är läkare, som skrev i och med pandemin blev jag också varse att jag var en kropp. Så här, jag tror att det var något som förändrades för många yrkesgrupper inom i samband med corona, att man så här, att man också var så här, hoppsan nu, jag är faktiskt i fara här. Och att man inte liksom ansåg sig, att man inte var det innan, att vilka yrken som är farliga, att det har blivit en förändring där. Mm. Men sen hoppas jag också att man mer kan börja säga, till exempel som när det gäller busschaufförer, så att ja, men nu kör vi skyddsstopp här liksom. Mm. Av flera anledningar. Att man börjar använda dem mer och mer. Mm. Carola, vad tror du? Jag tänker ju på det här gamla LO-devisen, just stolt men inte nöjd. Den tycker jag verkligen att man bör tänka på i det här sammanhanget, för att nu har LO-grupperna lyfts, man är jätteviktig, de är samhällsviktiga, man hyllas, det applåderas,
Nu gäller det att upp till bevis och visa i lönekuvertet också, tycker jag, med både i lön och i arbetsvillkor i övrigt. Men det handlar också om att ha den här stoltheten i att ja, men vi har burit samhället och vi bär samhället varje dag. Men vi har också rätt att säga ifrån och säga nej och ställa krav. Och göra det tillsammans. Det hoppas jag ju är liksom någonting som kommer lyfta hela gruppen och även övriga LO-kollektivet efter det här med corona. Annika, vad tror du? Ja, jag tror att eftersom arbetarklassen har varit så jäkla osynlig och nu har vi fått ett synliggörande, det är bra för det, då blir man ju speglad också. Det är ju väldigt viktigt att man blir alltså jag finns liksom, om man inte gör det så. Men jag tror ju att organisering är liksom, det är ju det enda. Alltså arbetarklassen måste stå stark för att det finns så starka intressen av att tjäna mer och att man liksom fokuserar på rätt motståndare eller vad man ska säga. Det önskar jag och det tror jag. Jag vill inte tro något annat än att det kan komma något gott ur corona. Ja, det får vi verkligen hoppas. Jag tänker på det här projektet, vi som arbetar med våra kroppar. När är själva vernissaget? Eller öppningsutställningen? Ja, vernissaget är på Länsmuseet Gävleborg i Gävle den 5 juni 2021. Det är den stora utställningen. Och då kommer också boken och studiematerialet är klart, pedagogiska materialet är klart. Och de två mindre utställningarna som då ska turnera. En ska turnera i ABF Västra Götaland först och en ska turnera i Gävleborg. Och sen så går de vidare ut på turné. Och eftersom nu då ordet fritt, det här skulle ju varit samtidigt i Gävle 2021, men då blir det framflyttat ytterligare ett år. Då tänker jag att då kommer det finnas en metod som de båda ABF, VGR och Gävleborg har utvecklat för att jobba vidare med det här projektet. Men precis. 5 juni nästa år så släpps det kan man säga. Men sen så kommer vi vara uppdaterade och det ligger ju ett bildspel redan nu. Och så det händer saker redan under 2021. Just det. Och Carola, där kommer ju LO också vara med och kan du berätta lite, där är det studiecirklar och liknande. Mm. Ja, precis. Vi vill ju arrangera studiecirklar och att man arrangerar studiecirklar lokalt och regionalt. LO-distrikten i Västsverige och Gävle-Dala ingår ju också i det här projektet. Och där de kommer ju också arrangera en del cirklar och turnébussen med utställningen på olika platser. Så, och sen så kommer ju vi också, jag i det här programmet Det goda arbetet i en ny tid vill ju jättegärna omhänderta den här projektet så att säga. Så att vi kan också få draghjälpen till att lyfta dialogen och folkbilda runt de här frågorna. Just det. Och Henrik, där är det ju arbetarskrivarna kommer ut med en ny antologi alldeles strax, eller hur? Ja, kommer ut i oktober tror jag. Världen vi lämnar heter den. Jag tänkte, vi frågade ju vad som var arbetarkultur. Och då kan jag tänka att i samband med corona så är ju, jag tycker vi kan, om vi vidgar begreppet så kan vi säga att de här arbetsplatsskildringarna som har cirkulerat i samband med corona som att nu kommer jag hem från jobbet, jag tar ett bild på mig själv i sjukhuskläderna och så skriver jag av mig. Det är också en slags arbetarkultur, arbetarskildringar som verkligen kommer direkt från arbetsgolvet ofta. Precis, och det finns ju ett studiematerial som heter Att skriva om klass som finns som man kan skriva, göra studiecirklar runt omkring för att skriva av sig också. Och det finns i ABFs webbutik. Nu så har tiden runnit ut och det finns massa fina kommentarer i chatten. Så läs gärna dem om ni har möjlighet så småningom.
Där är det så att nästa samtal på scenen börjar klockan 14 och heter Vem får ta plats på scenen? Som handlar om communitykultur. Och kontakta gärna ABF där du bor för att ta del av vår verksamhet. Och tack så hemskt mycket Carola, Henrik och Annika för att ni var med mig här idag och det här samtalet. Och tack allihopa för att ni har lyssnat. Tack själva. Tack. Ja. Hejdå.